Idag ska jag tillverka en griscurry. Det är en av mina standardrätter och jag kallar den griscurry eftersom den går att göra på praktiskt taget vilken del som helst av grisen. Jag har gjort den på fläskkotletter, jag har gjort den på grytbitar. Grytbitar är naturligtvis det allra enklaste. Jag har gjort den på revbensspjäll, tjocka revbensspjäll, och idag så gör jag den på fläskkarré. Ett par skivor som jag hade liggande i frysen. Men det är bara att titta vad du har och så gör du på det du har. Jag brukar börja med att hälla i lite olja och smör i grytan. Sedan så hackar jag upp löken. Den behöver inte vara finhackad på något sätt utan den går att hacka ganska grovt. I med den i grytan. Sedan köttet. Som sagt, skär upp det i lagom bitar och lämna lite kött och gnaga på benet. Sen brukar jag lägga till lite chili. Till den här grytan använder jag ungefär 2 halvor habanero. Det är antagligen för starkt för de flesta, men jag är väldigt förtjust i stark mat. Jag förvarar min chili i frysen. Den blir sladdrig då när den kommer ut och tinar. Men hackar man upp den medan den fortfarande är frusen så fungerar det väldigt bra. När allting är klart i grytan, på med den på spisen och fräs runt på mellanvärme så att köttet blir brynt runt omkring. När köttet är brynt så lägger jag i en matsked curry och vänder runt det så curryn blir fräst med de övriga ingredienserna. Och efter detta så är det dags för en matsked vetemjöl, och det använder jag för att det ska bli lite redning på såsen. När mjölet har stugits upp av fettet så häller jag i till den här satsen ungefär 3 deciliter mjölk eller grädde. Grädde blir ju godare, mjölk antagligen något nyttigare. Sen får det puttra. Ibland sätter jag till en matsked paprikapulver också. Jag brukar lägga i en buljongtärning och lite salt. Sen rör man runt det emellanåt och väntar på att det ska bli klart. Tiden som det ska puttra varierar lite beroende på vilken råvara, vilken del av grisen du använder. Som en fläskkarré brukar jag låta det puttra ungefär 10 minuter. Använder du fläskfilé 5 minuter kanske. Och om du ska använda revbensspjäll 20 minuter. Det är för att det finns lite sega bitar i revbenen som det kan vara skönt att om de får lösa upp sig lite grann så blir de mer lätthuggade. En tesked honung kostar jag på mig också för att runda av smaken. Till den här grytan så brukar jag använda nästan vad som helst. Ris eller potatis. Och idag så använder jag pasta. Sätt på tillbehöret först så att det blir klart samtidigt som grytan. Den här grytan fungerar alldeles utmärkt att frysa också. Jag brukar frysa in den i plastpåsar portionsvis eller 2 portioner så att man har. Därför, nu gör jag den på ett halvkilo kött. Gör du den på 1 kilo kött som jag brukar göra så får du ju flera portioner. Och då kan du ha den här snabbt tillgänglig. Bara sätt på pasta eller potatis, tina den här i mikron och blanda ihop med den färdiga pastan. Som sagt, det här är enkelt, snabbt och förödande gott. Tack så mycket för att du tittade, så ses vi snart igen.